language. Okay, you guys ready to sing? We are opening up our mouth, our penises and anuses and every fucking hole. Because it's the best party ever. Because we are open, my people. That includes me and Mark, E.G. And we did it during the set. Okay, you ready? You guys ready? Yeah! Monday Pro crew ready? Yeah! Okay. Okay. It's really slow track. Happy birthday to you. I think we can do better. Okay, your turn. Okay, guys, you ready? Okay. 1, 2, 3. Two words. Hey. Hey. Hey, you want to do some start on that? Nu ska ni inte vara med mer. Nu lämnar jag över till Freds. Freds, det är hans. Han regerar. Hej! Jag har ju fått den stora äran att jobba med de här två cheferna. De är jävligt hårda, men ja. Jag vill ju självklart få chansen att säga några välvalda ord. Vi är här tillsammans och hela skutan har ju dragits i 25 år. Och det viktigaste basen i hela det här konceptet är ju självklart alla ni som står på dansgolvet och åker på kryssningarna. Ni går på festerna, ni supportar Money Bar. Fantastiskt, helt sjukt. Och jag själv har fått äran att jobba med de här galningarna i 10 år. Och jag hoppas det blir många år till. Och jag hoppas att ni kommer supporta Money Bar många år till. Men de viktigaste två personerna förutom artisterna
tech crew, all crew som jobbar med Monday Bar och får maskineriet att rulla igång. Det är ju faktiskt Staffan Riddelberg, Johnny Jonsson, a.k.a. Johnnyboy, alltså två legender. Får höra publikens jubel. Shut in! Fantastiskt! Och tillsammans så ska vi köta vidare ett par år till innan vi tacklar av, eller hur? Självklart. Och nu är det så här att Proteus, Mark E.G., the fucking Monday Bar Tornado vill ju självklart avsluta på topp. Så min fråga till er: are you ready for some more? Put those hands up and make some noise for Proteus and Mark E.G. Spin the wheel. Mark doesn't understand Swedish. So basically Fred was talking about good looking guys and ladies generally, and how we were 80 years old when we were naked. You? Yes, no. Okay, next track is for the best party ever was and ever will be. Monday Bar, Staffan, Johnny, all the crew, all the party people, this is for you. Love, true, whole universe. Thank you.